Kopje vira je skrive decimal form, så vi 1,5%. Så A vi 1,5%. Det motsvarar 1,5 hundradelar. Så får vi 0,015 liter kommatecken två gånger åt vänster. Detta på B. Ser vi till oss 37 promille. Så 37 promille. Så promille är med två nollor där under. Så har vi 37. Tusendelar betyder det. Så måste vi flytta kommatecken tre gånger åt vänster. 3. Så 0,037. 1, 2, 3. Så.